4161 eller 5233. Ange klotets radie och beräkna volymen så har vi i offers här då. Så radie är 9,0 cm. Och volymen är 4 stycken multiplicerar med radien och pi till 3 multiplicerar med pi dividerar med 3. Så har vi 4 multiplicerar med radien. Det är 9 och pi till 3 multiplicerar med pi dividerat med 3. Så har vi, om vi räknar bara utan pi då, så 4 multiplicerar med 9 och pi till 3. Dividerar med 3. Så får vi, den exakta är 972 kubikcentimeter. Eller ungefär 972 pi är ungefär 3053,6 eller 54 kanske. Två gällande siffror, ja. 3054 kubikcentimeter skulle vi skriva. Aha. De har svarat i kubikdecimeter. Kubikcentimeter. Så om vi omvandlar den 3054 kubikcentimeter till decimeter så har vi en decimeter är 10 centimeter, 3 stycken sådana. Så har vi 1, 2, 3. Så 3,054 kubikcentimeter är decimeter nu. Därför centimeter försvinner jag. Eller ungefär 3,1 kubik decimeter. Ska vi titta på B? Då har vi radien är 24 dividerat med 2, 12,0 centimeter. Så volym är 4 multiplicerat med 12 upphöjt till 3, P dividerat med 3. Så om vi räknar bara med P, utan P menade jag. Så är det 4 multiplicerat med 12 upphöjt till 3. Dividerat med 3 så får vi 2304. 2304 pi kubik centimeter. Räknar vi med pi. Så 2304 pi. Så får vi 7000. 238, inte decimeter än, kubikcentimeter. Som vi har gjort innan, då dividerade vi med 1000, så om vi dividerar också det här med 1000 så får vi 7,2 kubikdecimeter.